Formspråket är en spännande intressant sak som vi också bör titta på. Vi har ju då pratat om en del olika material, men det är framförallt också formspråket som man då när det gäller att göra ornamentik på trä och läder och det man gjuter etc. Och det finns ju massor med olika former som vi då känner från våra grävningar, eller hur? Ja, inte bara grävningar. Det finns faktiskt bevarade träsaker från vikingatiden. Jag tänker då på de norska stavkyrkorna och inte minst de norska unika vikingaskeppen. Speciellt Osebergaskeppet i Norge. Ett skepp som är från 800-talet och man fann det, det låg i en gravhög och det var täckt av lera så att det hade bevarats. Så när man då grävde fram det så det var ju helt intakt. Träsniderier och allting och till och med färgspår som visade. Och ser man de sniderierna som finns i detta skeppet och i den redskapen, alltså man blir så fruktansvärt imponerad över dessa här människor som en gång gjorde det. Vi arkeologer, vi brukar säga så här att man har olika stilar under vikingatiden. Och en stil är urnässtilen. Och urnässtilen, det som kännetecknar de här stilarna, det är att man har djurfigurer, hästar eller vad det nu är. Och sen så har man då vecklat ihop benen i flätverk och så. Och det, när man tittar på det så tror man ju inte att det är en häst eller något fyrfota djur. Va? Men det är ju fantastiskt formspråk. Man ser ju här lite på, till exempel här på ett bälte. Här har du en annan typ av stil här på någonting där. Va? Ja, men just på bältet där hade ju just den här djuret. Ja. Som man ser, som man knappast förknippar med ett djur. Nu va? Men om man tittar riktigt noga så ser man att det är hopnästlat så att säga. Ja, eller så kan du då göra sådana här tjusiga intryckningar i läder och så som mitt märke ju. Och där har du ju det stora djuret som finns på Gällingestenen från 1960-talet. Precis. Otroligt vackert. Ja. Men det är också så att när man då jobbar med, inte bara läder, man kan ju också jobba med trä. Och då ska man ju då veta att olika trädslag är olika hårda och det som mycket när man använder så kan man använda just det, linden här. Alltså, och här har vi då lite trevliga verktyg som man då genom att välja rätt kan man då utan problem göra mönstringen i materialet. Och det är också en sak som jag tycker att vi ska liksom se till att jobbar med, och det är just att inte bara göra föremål men också att se till att få fram formspråket på de här. Och sen är det en sak som vi också bör ta upp och diskutera, det är färger. Alltså allting var ju mycket mer målat, både skepp och hus och föremål och sånt än vad vi har idag. Och då framträder ju relieferna ännu bättre alltså när man målar det. Men vi kan ta det här lilla skrinet som exempel. Här har man ju då typiska motiv på den här sidan. Och här har vi också ett typiskt motiv, det är några fyrfota djur som står mellan några bågar med pelar och så. Och tänk om man då hade målat dessa. Så otroligt färgglatt det hade blivit. Men risken är att om vi målar dessa som vi tror att de har sett ut, så tror ju besökarna att titta, det är ju alkoköksfärg eller något sådant. Det är liksom inte seriöst. Och då kommer grejerna från Ikea istället. Ja, precis. Nej, men det blir ju en konstig bild. Därför att folk har väl den allmänna uppfattningen att forntiden och vikingatiden, det ska vara lite primitivt över det hela. Men så var det troligtvis inte. Nej, jag håller med dig. Next student, maybe from another side, you can make, like, if you know how much I think.